Lilla hjärtat, jag ska inte vara dum mot dig. Ciao! Ciao, bebis! Hej! Lilla hjärtat! Hej! Ciao! Hej! Det var inte så farligt. Nej, det var inte det. Ha? Vem har gjort det illa? Vem har gjort det illa? Ska vi åka hem? Ha? Kom då. Vi åker hem. Nej men du lilla söte, lilla hjärtat, ska du följa med mig hem? Ha? Ska du följa med mig hem? Ha? Lilla hjärtat då, kom. Hej, nu kan du följa med mig hem. Ha? Ska du följa med mig hem? Kom, kom då, nu ska vi gå hem. Kom. Kom, hej. Lilla hjärtat. Min lilla hjärta. Kom, ska vi gå hem? Okej. Tack, hej. Hallå. Hej. Kom, ska vi gå hem? Kom nu. Hej. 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 Min lilla hjärtat. Och nu ska jag bära dig till bilen.